Så denna veckan så skickade Inet en jävla massa cleaning supplies och cable ties bara för att jag skulle ta och fixa till min setup under bordet. Så Inet tog och skickade här en jävla massa cleaning supplies till mig. Och jag är ganska säker på att de gjorde det på grund av att de såg min senaste setup-video. Och tro det eller ej, men det här var inte allting de skickade heller. Plus att jag redan använt lite av det här. Den här är till exempel slut. Och ni kan se att allting annat är liksom unboxat redan. Och det är för att det kommer komma en dedikerad video när jag använder alla de här grejerna för att ta och fixa till min setup. Jag älskar den här kamerasetupen. Det är så mycket lättare att bara sätta upp ett sånt här shot. Bara randomly out of the blue. Och så bara zzz, bara här. Här är det här, bara wow. Min enda flaska av en sån här lufttryckburk jag någonsin köpt någonsin tog slut typ förra veckan eller någonting. Så det var verkligen perfekt att de bara skickade mer. Men de tog inte bara och skickade såna här, utan de skickade också med Lego. Förmodligen för att jag inte skulle bli sur. Men vilket Lego skickar de med? Så vi fick The Bonsai Tree, vilket är en riktigt jävla nice piece alltså. Vi fick också ett Star Wars-skepp här som heter Tantive IV. Jag är inte säker på om man riktigt säger så. Men vi har ett Star Wars-skepp. Och det sista är Darth Vader, vilket också ser riktigt jävla nice ut. Det roliga är att min bror är värsta Star Wars-fanet, så han kommer säkert vilja sno de här av mig. Men alltså, Inet är väldigt bror. Och så får ni hålla koll på en till sån där setup-video på kanalen. För att då jävlar är då vi rengör setupen. Och inte nog med det, vi tog också och fixade så att det inte är power supplies här. Eller sån här grenuttag precis på bordet här. Vi la dem under bordet stället. Och med den här armen så borde jag faktiskt kunna bara glida ner med den här kameran under bordet här. Och så kan ni se direkt där. Att där har vi power supplies nu med 3D-printade brackets. Kabeldragningen under det här bordet är kanske inte den bästa än så länge. Men den är work in progress. Och nu är vi här borta igen och vi kan se pixeldisplayen. Så vad har hänt på pixeldisplayen senaste veckan? Vi tar och kör en timelapse. Och nu är det dags att se hur det har gått med Legot. Och det har gått så här. Vilket är faktiskt mer än vad det brukar vara. Det är 143 stycken nya followers. 6 stycken subscribers. Vilket ger oss 173 bitar av Lego. Vilket är ganska markant mer än förra veckan. Kanske för att vi lyckades ta och lägga ut den här banger-videon. Som handlar om Bedrock i 90GQ. Ni borde definitivt se den. Det är jävligt kul. Och jag vill göra fler sådana videos. Så alla ska starta med. 90GQ är en 14 år gammal Minecraft-server. Ni vet den här Fit MC-snubben. Som alltid säger att 2B2T är liksom den äldsta Anarchy-servern i världen typ. Jag borde börja och göra exakt så han gör i varenda 90GQ-avsnitt. För att det gör att nya tittare direkt fattar vad det här handlar om. Och jag tror det är mer intressant faktiskt. Och gamla tittare kommer ju säkert inte ha någonting emot det. Förutom det så kanske ni säger att jag inte har min merch på mig. Men jag har tagit och lagt till 2 stycken orangea merch-t-shirts här. Både svart och vit. Bara för att det var den mest requestade färgen sist. Och jag har faktiskt inte beställt de här själv heller. Så jag tänker ta och göra det nu. Så där, beställt. Let's go. Så då tar vi och hoppar över till skateboarding denna veckan. Och jag sa att det var nästan helt säkert att jag skulle sätta en late flip denna veckan. Jag har tränat som fan på det. Och här har vi kanske några klipp från hur nära jag var. Jag ska äta 2 gånger den här veckan. Resten har regnat som fan eller så har jag inte haft tid. Och just det, en sak jag kommer ihåg att jag satt var den här grejen igen. För förra videon så sa jag att jag satte den för länge sedan. Så jag tänkte att om jag satte den för länge sedan så borde den ändå vara ganska lätt. Så jag testade igen och klarade den på typ så här 5:e försöket eller någonting. Jag vet inte riktigt vad den heter, typ en pop shove it late flip, I guess. Vilket låter mer avancerat och kanske ser mer avancerat ut till och med än en late flip. Men en late flip är på tok mycket svårare, ska jag säga. Nu hoppar vi över till kommentarer. Anders skrev, jag kommer ihåg när man var 7 bast och kollade på detta hela tiden. Och det är My Life in Minecraft del 1. Alltså, jag älskar ju det ibland bara randomly kommer hit folk. Som bara skriver kommentarer på så här jättegamla videos. Och bara, fan vilken nostalgi. Alltså det är kul att se. Smuggguy skriver, fragmented MP4 eller MKV. 42, skriver ner. Nu är den nyaste uppdaterad av OBS och det kommit ytterligare ett alternativ. Som är typ enhanced MP4 eller new MP4. Eller vad det nu är. Och den är ännu bättre än båda de där. Så den borde alla ha nu. Så om du är oseriös så
Fan. Okej, ifall du är seriös, byt den andra versionen. Så att... Edward skriver, det saknas såna här roliga videos på YouTube. Jag hoppas att ni kommer göra såna här igen. Jag kollade på den här videon när jag var kanske 3-4 år. Och det här är slottskriget. Det där är faktiskt en riktigt jävla kul idé på en video. Och jag älskar den idén. Och jag gör gärna fler såna grejer, även med Toffe. För han kanske inte ska spela så himla ofta. Men jag kan säkert rycka till honom för att vara med i något slottskrig någon gång. Liksom. Jag tror att jag själv kommer spela en jävla massa mer Scrap Mechanic när den nästa uppdatering kommer ut, för att det är en optimiseringsuppdatering, så förmodligen kommer fysiken kanske fungera bättre, men framförallt mycket snabbare, så att man kan bygga mycket mer. Vi kanske till och med kan dra tillbaka idén om att bygga upp en hel stad och liksom jobba på samma stad, eller hur? Hugo XP har skrivit, bror har blivit svenska fit MC XT. Det är kul att jag snackade om det precis innan också. Det var det jag hade i tanke. Eller rättare sagt, första videon jag gjorde med det, när vi skulle ta drakägget, det var inte baserat på FitMC. Och sen efter när jag redigerade, så satt jag och tänkte, vad fan, shit, det här är väldigt likt det. Och sen kom jag på att han säger det varenda video. Det är ju fan en bra strategi ändå. För som en ny tittare får man direkt reda på vad liksom den här servern handlar om. För det som är mest intressant med 90GQ, det är att den har funnits så himla länge. Det är ju typ det vi har unikt med 90GQ jämfört med servrar som stänger ner hela tiden. De hinner aldrig liksom få en historik riktigt. Pigelini skriver, när du ska bygga Legot så borde du ha en live istället, som en podcast. Jag kanske kan ha member live när jag bygger Legos faktiskt. User blablabla har skrivit, jag älskar detta intro, skulle verkligen gilla om du gjorde fler liknande. Och det är introt igen. Kolla, folk gillar det. Let's go. EP skriver, vet du vad du nu är? En människa. Duck Gaming har skrivit, kan inte hitta förlorade svärdet. Du menar det hela svärdet från Avalon för 14 år sedan. Hette det någonting speciellt? Det gjorde det, va? I så fall, ja. Det är en bra idé, jag skriver upp det. Erik Lorentzson skriver, är stämsajten admin? Men du på 90EQ? För att det var jag som skapade servern. Det kanske inte folk som vet det ens längre. Jag har faktiskt inte tänkt på det. Folk kanske inte ens vet att det är jag som skapar den i TQ. Jag tror de flesta vet, men det är inte en sak vi bara säger random hela tiden. Så. Men nu tar vi och hoppar över till Reddit. Jag ska försöka förklara vad fysik är. Hoppa fram, så måste du liksom hoppa så att du lite landar. Alltså så att dina fötter är framför dig, så att du kan landa och sen rätta till dig efteråt. För att du har så mycket fart framåt. Så det är därför typ parkour och sånt. De hoppar ju och sen landar liksom precis på fötterna där. Liksom... Och bara wow, liksom upp på det sättet. Det är samma sak i skateboarding. Om du gör någonting så måste du kompensera det. Så om du gör ett trick som du hoppar fram på, då måste du landa lite fram med fötterna. Liksom. Men det där förstår man väl ändå, eller? Det känns som att den här snubben gör narr av att man inte förstår vad jag menar. Men det där förstår man väl ändå, eller? Eller jag är dålig med att förklara hur jag menar. Du och Matti måste spela full release. Fråga honom, be honom, för vi vill ha en ny säsong. Spelet är som ett helt nytt spel efter full release. Och ja, jag har faktiskt frågat han. Eller jag har skrivit till honom att by the way, om du vill göra en video på full release så är jag helt på liksom. Och jag för mig att det svaret jag fick var att han vet inte om det fortfarande finns tillräckligt mycket för att göra en helt ny säsong. För att, alltså även om det kommer en ganska stor uppdatering, om det matchar med en hel säsong, det är en helt annan grej liksom. Men i slutändan så är det helt upp till honom. Så det är honom ni ska fråga, inte mig. Om ni lyckas övertala honom, då är jag automatiskt på. Marre-quote från Skyrim. 6. Är jag female eller är jag vanlig? Vad fan är vanlig då? Jag är nyfiken vad det står i Skyrim. Det kan väl inte vara standard eller female? Så kan det inte stå. Du måste vara man. Jag röstar för att Marcus ska testa detta spel. Jag har sett så många spel detta. Jag vet inte om jag är sen på bollen ifall jag faktiskt hade spelat det nu. I YouTube-landskapet så är det typ du måste spela det typ första dagen. Eller i alla fall första veckan. Annars är du typ helt ute och ingen kommer kolla på det. Kommer någon ihåg den här frisyren? Du är typ min standardfrisyr när jag har långt hår. Hallå? Hallå? Det här var typ första gången jag klippte mig bara riktigt kort typ. Så här är typ det jag har varje... Det är så här jag har det här tidigare. Smurra har lagt ut detta. Säg det, Max. Säg det, Max. Vi har samlats här idag. Lite geker. Så är det verkligen varje möte. Och om ni inte förstår detta skämtet så är det för att ni inte är members. Eller så har ni inte kollat på typ Emil och alla andra som streamar från 90EQ. Marsipantårta. Jag gillar dess marsipantårta. Hallå!
Jag skapade en video om Stamsays historia på YouTube. Oh, wait! Jag har redan sett den här, men jag såg den för att vakten rekommenderade den till mig. Inte för att du postar den här. Den här videon är faktiskt ganska intressant. Man kan se liksom hur det går för mig under tidens gång här. Så här är liksom när det går upp. Och här är alla totala prenumeranter, så den här kommer ju alltid gå upp ifall inte folk unsubscriber. Och här nere är liksom hur många per dag. Så vi kan se här var det då det gick liksom bäst. Eller det gick faktiskt bäst precis där gick det skitbra. Det var någonstans här jag fick typ 10 000 prenumeranter på en månad, vilket var helt sinnessjukt. Och det var det absolut bästa. Och sen efter det så har det bara gått ner. Men precis i sista där så går det upp igen. Så jag tror att det har gått. Det här är faktiskt ganska intressant. Att när det väl gick upp här, när jag blev liksom rekommenderad av algoritmen och allt det här. Och sen under årets gånger här så har algoritmen ändrats. Och jag har fortfarande varit exakt samma person. Jag gjorde videos på exakt samma sätt som jag gjorde när jag väl liksom började bli känd här i början. Men det betyder att jag bara hamnar längre och längre ifrån vad algoritmen vill. Så det bara kala ut mer och mer. Och sen när jag upptäckte det typ för ett halvår sedan eller någonting, och vi gick upp på 90EQ och typ hjälpte varandra att göra bättre tumnaglar och försöka appeala mer liksom till hur algoritmen är nu, då precis i slutet där började gå upp igen. Jag tycker det är skitkul att se. Och sure, det är lite segt att jag inte upptäckte det typ här borta. Men alltså, bättre sent än aldrig, om man säger så. Marcus säger hej till min hund och se sjunger en truddelutt. Du säger hej till min hund. Hej hund. Kolla detta stället. Det är när jag håller på att designa om sorteringen. Jag har designat som fan på senaste. Nu ska vi se. Här är exakt samma ställe idag, bara några dagar senare. Och ja, så här ser det ut än så länge. Jag har tagit och börjat findesigna här en del. Här nere med så pelare och sånt. Och det här är all me. Alltså jag har designat allt det här själv. Lite så här små tips här och där har jag fått. Men förutom det så är det här designat helt av mig. Jag är så jävla nöjd över detta. Det ser så jävla grymt ut. Det ska ju vara lite steampunk, stora maskiner och sådana grejer. Där har jag börjat med en supersmältare där borta. Som ska vara liksom en av höjdpunkterna här inne. Vilket jag vill att den ska ta upp space liksom. Här borta så har vi ett torn som har tagit tag i hela den sidan och den delen. Så det är där man lägger in skräpet. Och om man åker ner här, så ska det vara en stor sluss eller så här vatten nedgående grej här som drar det ner till en lägre nivå. Och det här tornet här fortsätter runt hela vägen även ner hit, vilket jag tycker är en cool tanke. Det har blivit riktigt jävla kul att designa med det här Axiom-moddet som ser ut så här. För att man kan liksom bara måla på olika designer och sånt på väggar. Och liksom, jag vet inte, det gör det jävligt mycket coolare, och du kan bara köra undo och såna här saker. Så vi har installerat detta på Creative Server nu. Så när du håller på att designa sånt så slipper du typ World Edit och sånt. Du kan bara köra med detta istället. Vilket är ganska nice. För vi har också den här flytta grejen. Så man kan bara markera lite grejer och så flytta upp det om man vill. Och så liksom lägger det där. Eller Ctrl-Z för att ta bort det. Obviously ingenting av detta är tillåtet i Survival. Så eftersom jag har ändrat allt det här till typ Deep Slate, så betyder det att jag kommer behöva lägga ut varenda av de här blocken och gräva ut grottorna på det här sättet. Och jag ska också täppa till taket lite grann så att det inte är en stor grotta som går in i en liten grotta. Jag vill att den där grottan ska vara den stora grottan. Så jag måste ta och dämpa detta taket här ganska mycket så att det blir som att man går in i en stor grotta. Det här huset ska inte vara där, bara det är bara någon som har byggt det bredvid där. Så det, ja, det har ingenting med design att göra. Vill du säga något till Kaos-serien? Oh my god. Det här kan man också göra med Axiom-moddet. Men ja, det har kommit en ganska lång bit från detta helt enkelt. Men ja, stället har faktiskt kommit en ganska lång bit från detta. Och förhoppningsvis kommer allt det hamna, även uppbyggandet kommer hamna i ett och samma online-avsnitt helt enkelt. Så det kommer säkert komma massa online-avsnitt som handlar om andra grejer under tiden jag håller på med detta i bakgrunden. Jag sökte Stamsite på Google. Att redovisa var min största grej. Du, jag var och skata faktiskt här. För inte så länge sedan. Men ja, det här var till KP tror jag. Och på den tiden var att redovisa min största skräck. Jag tror inte det är det längre faktiskt. Att stå för en stor publik och snacka, det är inte så himla läskigt längre. Men dock tror jag att det är läskigare
om du inte är intresserad av ämnet. Jag kan stå och snacka hur länge som helst om OBS eller DaVinci Resolve eller någonting sånt för en hel publik. Absolut, om alla vore intresserade och jag alltså står där framme och det menar att jag ska snacka om det, då hade jag kunnat göra det i all oändlighet. Men däremot i skolan så är det inte så. Du får typ så här, Gustav Vasa, snack om honom, typ. Jag är mer rädd för spindlar nu än att snacka inför 1000 pers, tror jag. Och det där var allting av kaos den här gången. Jag tackar så himla mycket för att ni har kollat. Och obviously så är det några som har blivit helt nya medlemmar. Och det är de här: Viktor Larsson, Knappen 5, Jens Olsson, Hanna Lundberg, Grulle och Esrinel, eller kanske Esrinel. I alla fall, tack så himla mycket för att ni har tagit och blivit nya medlemmar. Och tack så himla mycket till alla som låter er rulla ut. Tack så himla mycket till alla medlemmar. Och obviously, tack så mycket till alla andra som kollar också. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, och hej då.